Männens kamp om honan. Nu. Det är hårt spel. Den ska få henne. Attackerna verkar främst vara riktade mot halsen. Jag vet inte om det är en ny teknik för i år, men... Ja, det får räcka med den. Nej, alltså, den ena, vilken ska vi heja på? Vänta, den ena... Nej, nej, de är sadister allihopa. Vänta, den ena vill ju bara skydda, den ena skyddar ju bara honan. Den här ska ta på. Jo, det gör de. Nej, vänta, vill båda vara på den, eller är det bara en? Det är helt sjukt. Ah!